I det här avsnittet pratar vi om navigering och hur det är att segla längre sträckor på två personer. Nu hade vi en tid att passa för vi skulle få finbesök av Claes och Ella i Faro på Algarvekusten i södra Portugal. Vi låg i Porto och till Faro var det 300 sjömil, vilket motsvarar ungefär 55 landmil. Vi gjorde ett stopp halvvägs i Cascais som ligger utanför Lissabon. Ja, nu lämnar vi Porto efter 4 dagar. Riktigt fina. 4 dagar har ju varit det längsta vi har stannat på ett och samma ställe. Och det var ju värt att göra det. Vi stannade framförallt på grund av att det var de varnade för stora vågor. Det var till och med så att de stängde, eller Coast Guard stängde hamninloppet. För det var 67 meter stora vågor. Från orkanen som var ute vid Azorerna. Den kom aldrig in hit, men det är vågorna. Så det här är vad som är kvar. Det är kanske en 2 meter höga vågor. Men väldigt långt emellan varje våg. Man mäter i sekund mellan varje vågtopp. Och det är ju, det här är hur soft som helst. Så nu går vi ner mot Peniche. Just norr om Lissabon, och det är ungefär 110-120 nautiska mil. Så vi gör en dygnsegling nu, och fortsätter det så här så kommer det ju bli ganska bra. Båten styr med autopilot, vi seglar jännacker, det går en 7 knop, drygt 7-8 knop kanske. Och det är en ganska lång segling, vi räknar med att det ska ta 36 timmar ungefär. Så vi tänkte berätta lite hur vi gör när vi planerar en sån här resa, vad vi använder för någonting. Dels har vi ju analoga saker, sjökort och guideböcker. Så vi har kollat ut, vi ska hämta upp dem i Faro. Det finns inte så många ställen att gå in på, så det här, då har vi kollat ut vindar, att det är bra vindar. Och då har vi ju allt. Vi använder wind och predict winds som huvudkällor. Sjökorten har vi för att hitta. Men det vi använder mest är ju faktiskt appen Navionics för navigering. Ja, och den är jättebra. Superbra. Den har ju många finesser. Man kan se, dels är det ju sträckor. Att man kan bara trycka in hit vill jag och sen räknar den ut hur långt det är. När man har lagt in hur djup båten är och hur hög masten är och så. Och sen är det ju, man kan även se vart ifrån vågen man kommer och hur höga de är. Ja, men exakt. Så det är en viktig parameter. Så nu har vi väldigt gynnsamma vindar faktiskt. Det ska blåsa norrifrån upp till 10 meter per sekund där vi tänker gå. Vi kommer gå ganska nära kusten. Går man längre ut så är det upp till 14, och det är egentligen lite för mycket tycker vi. Men när det är med vinden så är det inget problem. Det handlar ju mer om att det ska vara bekvämt ombord. Går man med vinden så börjar det rulla ganska mycket. Så då vill vi inte ha för mycket vind. Nej. Men det är inga problem. Det går ju snabbare. Men nu har vi gjort ganska många sådana här långseglingar. Ja, men det har vi. En annan del som är väldigt bra i Navionics-appen är att man får tidvatten och strömmar. Tidvattnet spelar ju ingen roll när man är där ute. Vi ligger ganska långt ut för vi har blivit varnade för mycket fiskeredskap som inte riktigt syns. Så och de syns verkligen inte. Nej, så vi går ganska långt ut. Och där är inte vågorna något problem heller. För det man kollar på vågorna, det är att man kollar våghöjden och sen får man även tidsintervallet. Och då tar man höjden i meter gånger 3, då får man en siffra, så nu ska det vara ungefär 3 meter höga vågor. Men det är 11-12 sekunder mellan varje våg.
Så tar man våghöjden gånger 3, då ska den vara lägre än intervallet mellan vågorna. Då blir det ingen krabbsjö. Om det är tvärtom, då blir det väldigt krabbsjö och då kan du börja bryta över och sånt. Mm. Nu blir det mer som en bara, vi märker inte av det, vi åker lite upp och ner, men det lutar liksom, gungar inte så mycket av de stora vågorna. Nej. Det gungar av dem, liksom, det som är av vinden, inte dyningarna. Mm. För nu har vi dyningar från väster, men vi ska gå och vinden kommer norrifrån. Är det här när man kommer nära kusten där det liksom hettar till och då vill man ju vara förberedd. Sen när vi seglar då har vi en plotter ute som är liksom huvudredskapet där vi programmerar in waypoints och sånt. Ja, och där finns ju även AIS där man kan se andra båtar som ligger. Ja, men precis. Så det är en, för om man tänker så här, ja, men är det något som känns obehagligt när man seglar natt och sitter själv där uppe och den andra ligger och sover? Så ja, jag tycker det är obehagligt när båtar inte har AIS. För de dyker upp helt plötsligt. Och svårt att bedöma avståndet. Man ser dem ju väldigt tydligt på natten med autopilot och sånt. Men man ser inte riktigt, det är väldigt svårt att se liksom riktningar. Visst, du har lanternerna och färgerna och det. Så det, men men det räcker med att det är lite stora dyningar så syns de inte mer än i varannan våg. Liksom. Så det kan jag tycka. Det är väl det jag är mest orolig för. Att krocka med ett annan båt. Ja, men visst. Vi har ju radar som man kan slå på om det är mycket båtar. Så ser man dem. Så. Ser vi då radarn, plotten och AIS:en på samma bild. Och då om vi kollar ut dimman så ser vi 3 stycken fiskebåtar, en som kommer rätt nära här. Ja, men tidvatten är ju väldigt viktigt när man går in och ur hamn. Så man ser att det. Och speciellt där vi ska hämta upp Claes och Ella nu då, då ska vi gå in i som en ria. En ria som har fått alltså en flod. En flod. Delta. Och, ja, och sen plus att det är 2 sandbankar som ligger liksom utanför Faro-regionen. Så vi ska liksom gå in i kanaler i de här sandbankarna. Och det är som stora eller som öar ungefär. Det verkar jättefint. Man ser mycket turistbåtar där. Ja, precis. Det var hört. En annan bra app för navigering, konstigt nog, det är Google Apps. Den här viken kom vi till mer av en slump för det tog slut på vind och det stod att det var bara stenar i och ankra i och det vill vi inte utan det bästa det är att ankra på sand, då får man bäst fäste och kan sova tryggt på natten. Men då gick vi in och kollade på Google Maps satellitbilder och såg att det var en liten sandplätt ganska mitt i viken så där vi har ankrat upp. Där nere, man ser en viss färgskiftning. Det är precis där sandplätten är. Såna här, vad är det de heter, Lina? Just det, fyrar. De använder vi inte för navigering. Men det är väldigt trevliga utflyktsmål. När vi går långt också så ganska snabbt försöker vi gå in i liksom en rytm att en ansvarar för båten och den andra har liksom ett är avpass. Det ligger man ofta, eller jag ligger ofta nere och sover. Ja. Eller gör något annat. Ja, men precis. Jag är ju så nyfiken, jag måste ju se vad som händer hela tiden. Så att det är dagtid, då är jag ofta uppe. Även om jag vilar så ligger jag och lyssnar på en bok eller sådär. Men på kvällen då sover jag också nere. En app som vi använder väldigt mycket, vi har ju blivit digitala, man märker ju mycket i forum så här att det ska inte vara inte så digitala utan så, men det har ju underlättat så enormt mycket. Man tar ju mycket, man får ju reda på mycket mer, man kan liksom gå tryggt mycket längre. En app som heter Navely som
där man så här, community app eller vad det kallas, där man skriver in att här har jag legat för ankare, eller den här hamnen har jag varit i, och sen skriver man en recension. Och speciellt när det ligger för ankare, då skriver man vilken typ av botten det är, om det kommer mycket swell in eller vågor, om det är något som stör på land. Ja, och då är det ju, för då ser man ju massor med saker som inte står i såna här guideböcker. Ja, men precis. Så det har ju varit väldigt bra. Samt att det är hamnar anslutna till dem, så man kan boka plats i hamnarna, många hamnar. Mm. Bara genom en knapptryckning. Ja. Och där gör man precis som på Navionics, att man lägger in båtens djup och båtens längd och allting. Då ser man om man kommer in i den viken också direkt eller inte. Så det är också jättebra. Följ med oss nästa vecka då vi gör Algarvekusten tillsammans med Claes och Ella. Men fram tills dess får ni trycka på gilla-knappen. Och har ni några navigeringstips eller har fler undringar om navigering, så skriv gärna en kommentar.